Ska vi prata om vision. Today we will speak about mission. Det är viktigt att ha en vision. It's important to have a vision. Amen. En vision ger en inriktning. It gives us a direction. Det ger en kunskap om var vi är på väg. It gives us knowledge about where we are going. Vi liksom vi famlar inte i mörkret. So we don't have to walk around in darkness. Vi boxas inte i tomma luften som Paulus säger. We don't hit into thin air. Vi utan vi vet vad Gud vill. We know what God wants. Och vi har en målsättning. And we have a goal. Halleluja. Och hur vi når målet. How we reach this goal. Det kan se lite olika ut. It can be in different ways. Men det är väldigt bra att ha ett mål. But it's good to have a goal. Och en inriktning. And a direction. Så vi vet var vi är på väg. So we know where we are going. Annars så liksom kastas vi från den ena lärosatsen till den andra lärosatsen. Because otherwise we are thrown around from one teaching to another. Yeah. Och liksom har inte en fast inriktning. We don't have a firm direction. Eller vi bara blir liksom... Om vi liksom testar olika sätt. Om vi gör så här så kanske vi lyckas. We try different ways. If we do it like this we may succeed. Men om vi vet vad Gud vill. But if we know what God wants. Så kan vi vila i det. Can rest in it. Och så det är han som får ge växten. And he gives the growth. Och han får ge succé. He gives the success. Amen. Det är vi som ska kämpa fram någon succé. We cannot. Vi kan lyssna och bli inspirerade av andra förkunnare som har lyckats. We can listen and get inspired by other preachers. Men det är viktigt att vi hittar vår ådra. But we have to find our own way. Den väg som Gud vill att vi ska gå. The way that God wants us to walk. Och att vi liksom hittar den modell som han har för oss. And that we find the model he has for us. Så därför så ska vi liksom hålla fast i den kunskap som han har gett till oss. So we have to stay in the knowledge that he has given us. Hosea 4:6 säger något intressant. Hosea 4:6. Det säger att det är förbi med mitt folk. It talks about that it's over with my people. Därför att de ej får någon kunskap. They lack knowledge. Men eftersom du har förkastat kunskap, därför ska jag också förkasta dig så att du upphör att vara min präst. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Och så som du har glömt din Guds lag så ska också jag glömma dina barn. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. Det är ganska allvarligt ord. This is serious. Så att lämna kunskapen. So if you leave knowledge, så missar vi någonting. We miss out on something. Något väldigt viktigt. Something very important. Då glömmer vi allt det som Gud har sagt och visat oss. Then we forget all the things God has told us and shown us. Och då säger Gud, för vi vet ju så väl vad Gud har lovat. Mm-hmm. Because we know very well what God has promised. Att den rättfärdiges barn. That the children of the righteous är välsignade. Are blessed. Det är ett löfte från Gud. This is a promise from God. Men så säger Gud. But God says. Så som du har glömt min lag. As you have ignored my law. Så ska jag glömma dina barn. I will ignore your children. Så det har ett pris att springa bort ifrån kunskapen. So if you run away from knowledge, it has a price. Det finns så många modeller hur man ska lyckas. Many different ways to succeed. Men bygg inte dem på Guds ord. Don't build them on God's word. Och på rättfärdighet. And on righteousness. Så är de dömt till att egentligen misslyckas. If you don't build on God's word and righteousness, you are doomed to fail. Du kan kanske lyckas mänskligt sett. You may succeed in human eyes. Men du har inte lyckats i Guds ögon. In God's eyes you have failed. Du kan samla tusentals av människor. You can gather thousands of people.
Och det kan se lyckat ut i människors ögon. And it might look as a success. Men står du inte fast i det som är Guds ord? But if you don't stand on God's word, så har du missat hela målet. You have missed the goal. Ooh. Så därför så är det farligt att vi bara tittar på antal hela tiden. So it's dangerous that we look on numbers. Eller hur stor kyrkbyggnad de har. How big the church building is. Det måste vara stå fast på Guds ord. We have to stand firmly on God's word. Och det är också Guds lag är Guds ord. God's law is God's word. Vi kan inte göra någonting utom vi kan inte gå förbi de 10 budorden. We cannot go past the 10 commandments. Men bara säga, åh, Guds nåd är så fantastiskt och vi behöver inte tänka på det längre. And say God's grace is so amazing we don't have to think about the commandments. Jesus sa, jag kom inte för att upphäva lagen, jag kom för att förverkliga den. Jesus said, I didn't come to take away the law, I came to realize it. Han ville fullfölja den. And he wanted to fulfill it. Bara läs Bergspredikan. Read the Sermon on the Mount. Och han verkligen understryker and he emphasizes vikten av att vi följer och det handlar inte om att vi lagiskt ska följa lagen. It's not about following just following the law. Och i oss själva liksom blir perfekta and being perfect in ourselves. Jesus sa ni har fått den helige ande till att hjälpa er. Jesus said you have received the Holy Spirit to help you. Han vill hjälpa dig att göra det som är rätt. He wants to help you to do the right things. Han vill leda dig att göra det som är. He wants to lead you to do the right things. Och när du inte förkastar kunskapen utan tar den till dig, den som Guds ord har att ge till dig. And when you really receive the knowledge in God's word. Då vill du också uppleva att då tar den heliga ande den kunskapen och leder dig rätt. You will see that the Holy Spirit takes this knowledge and leads you right. För den heliga ande använder det Guds ord som du läser och som du förstår. The Holy Spirit uses God's word which you read and understand. Så att det blir levande i ditt liv. And makes it alive in your life. Halleluja. Inte det är underbart. Praise God. Det är inte så att vi ska bli lagiska. So we're not supposed to just think about the law. Och vi är inte religiösa heller och har massa traditioner. We're not supposed to be religious and have different traditions. Och ceremonier. And ceremonies. Utan vi vill leva i friheten i den heliga ande. We want to live in the freedom in the Holy Spirit. Men frihet i den heliga ande går alltid i linje med Guds ord. And freedom in the Holy Spirit is always connected to God's word. Men friheten i heliga ande börjar liksom inte att gå emot lärosatser som är viktiga i Guds ord. Freedom in the Holy Spirit you can never be against God's word. Jag kan höra människor prata väldigt mycket gott om hur man ska vara lärjunge. I can hear people speaking about being a disciple. Och sen i nästa andemening så börjar de kritisera kyrkan. And in the next sentence they criticize the church. Och jag säger, vet du vad, Gud har gett oss församlingen. And I say, God has given us the church. Och ingen församling på den här jorden är perfekt. And no church on this earth is perfect. Varenda en har du någonting att kritisera för. You can criticize every church for something. Men vet du vad, Gud har ändå satt det som ett fundament. But God has given it to us as a foundation. Han har gett det till dig som ett andligt hem. And he has given it to you as a spiritual home. Och det nya testamentet varnar oss för att inte delta i gemenskapen. And the New Testament warns us about not being part of the fellowship. Utan vi behöver den gemenskapen som finns i kyrkan. We need the fellowship in church. Sen kan kyrkorna vara organiserade på olika sätt. And churches may be organized in different ways. Så även om du säger mycket saker som är rätt. So even if you say a lot of good things. Men börjar du kritisera ett fundament av det som Guds ord talar om. But if you start criticizing a foundation of what God's word speaks of,
så blev jag frågande. Then I start asking questions. Då började jag liksom fundera, vad menar han egentligen, eller hon? And I start thinking, what does he or she mean? För att vi är kallade att vara en del av gemenskapen. Because we are called to be part of the fellowship. Och bli tränade i gemenskapen. And being trained in the fellowship. Att vara lärjungar. To be disciples. Amen. Du är inte i en gemenskap för att bli tränad att värma en bänkrad. And you are not part of this fellowship just to warm up a bench. Eller att du måste åka efter vissa speciella predikanter för att bli välsignad. And you don't have to go after special preachers to be blessed. Han har en väldigt rolig historia kring det där. I have a funny story about this. En person som blev sjuk. A person was sick. Och varje gång och liksom behövde ett helande. And needed a healing. Så hade hon fått en video med Benny Hinn. And she had received a film with Benny Hinn. Benny Hinn. Is a sån världsevangelist. Evangelist. Så varje gång han bad för sjuka på den videon. And every time he prayed for the sick on this film. Så hon bad för sig själv. And she prayed for herself. Och hon blev helad. And she was healed. Åh, halleluja. Halleluja. Men efter 4-5 gånger. After 4-5 times. Det funkar inte längre. It didn't work anymore. Och så frågade hon Gud, vad är det för fel? Varför funkar inte Benny Hinns bön längre? So she asked God, why doesn't Benny Hinn's prayer work anymore? Och så kom det till henne den helige ande. Det är inte Benny Hinn som gör det. The Holy Spirit said, it's not Benny Hinn that does it. It's me. It's me. Kom till mig istället. Come to me instead. Oh, eller gå till kyrkan. Or go to church. Du behöver inte springa till tvn. You don't have to go to the television. För att få ditt helande. To get your healing. Gå till din församling och så ska pastorn be för dig. Go to your church and let the pastor pray for you. Och hon protesterar, men min pastor brukar inte göra det. And she said, my pastor doesn't do that. Nej, men jag är med din pastor också. No, but I'm with your pastor. Svarade den helige ande. Så hon gick i sin kyrka. So she went to her church. Och pastorn bad för henne. Pastor prayed for her. Och hon blev helad. And she was healed. Och pastorn var lika chockad som hon var. Halleluja. The pastor was as shocked as she was. Amen. Är inte det underbart? Alltså, den helige ande, han verkar i alla och genom alla och kanske främst mellan, genom dem som du minst anar. So the Holy Spirit can work in anyone and maybe through the people you least expect. Så du ska inte springa omkring där vilsen och tänka, jag måste gå dit, jag måste göra det. Nej, du har ett andligt hem. Fråga den helige ande, var är mitt andliga hem? So you don't have to run around lost and search. You have your spiritual home and you can ask the Holy Spirit, where is my spiritual home? Kanske du bor så att det inte finns någon kyrka just i närområdet där du bor som är levande. And perhaps where you live there is no living church. Så du kan följa en levande församling över nätet. So you can follow a living church through the internet. Men sitt då inte bara och titta på. But just don't just sit and watch. Börja involvera dig. Get involved. Bli delaktig. And be a part. Ja, men det går inte. Jag bor i norra Sverige och ni håller till i södra Sverige. But I can't do that. I live in the north of Sweden and you are in the south. Ja, men du kan börja delta. But you can still be active. Förutom att följa med på gudstjänsterna som sänds live. Just don't follow the services that we send out live. Starta och kommunicera med oss. You can communicate with us. Du kan ha e-mails kontakt med oss. You can email us. Du kan kontakta oss via messengers och alla möjliga sätt idag. Contact us through messenger. Och kanske Gud vill använda dig. Maybe God wants to use you. Med inspiration och hjälp ifrån oss. And we can inspire and help you. Och så blir det en levande församling där du bor också. And you will have a living church where you live. Vi kan hjälpa dig. We can help you. Och du kan starta en lärjungagrupp där du bor. You can start a disciple group where you live. Ja, men det är ingen som vill komma i den. But no one wants to come. Ja, men du har kanske någon familj.
Maybe you have a family. Starta med dig själv och familjen. You can start with you and your family. Och så se vad Gud gör. See what God does. Amen. Så får du liksom undervisningsmaterial annat ifrån oss. Yeah. And we can give you material, teaching material. Du måste inte bo i Helsingborg för att vara delaktig i Victory Center. So you don't have to live in Helsingborg to be a part of Victory Center. Du kan bo var som helst i hela världen. You can live anywhere in the world. Men du kan ändå vara en del av den här andliga gemenskapen. You can still be a part of this spiritual fellowship. Du behöver en andlig gemenskap. You need a spiritual fellowship. När du tillhör Victory Center. When you belong to Victory Center. Så har vi ett ledarteam här. We have a leadership team. Som ber för dig. That prays for you. Och ber att Guds beskydd ska vara över dig. And pray for the protection. Och Guds välsignelse ska vara över dig. And the blessing of God. Amen. Halleluja. Mm. Och Petrus, han skriver i andra Peterbrev. And Peter writes in the second letter from Peter. I 3:18. 3:18. Så säger han så här. Oj, jag kanske ska bläddra fram till den också. Så kan du se den. Halleluja. Mm. Så det. Väx istället till i nåd och kunskap om vår Herre och Frälsare Jesus Kristus. Hans är äran nu och till evighetens dag. Amen. Amen. Halleluja. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forever. Amen. Amen. Och det gör du dels genom ditt egna privata böneliv. So you do this through your own private prayer life. Och genom att du läser hans ord. Reading his word. Och låt hans ord bli verklighet i ditt liv. Det är kunskap. Let his word become real in your life. That is knowledge. Och den helige ande vill ta den kunskapen och liksom boosta den i ditt liv. And the Holy Spirit wants to take this knowledge and boost it in your life. Så det växer. So that it will grow. Och att du liksom kan mer och mer känna din frälsare. Get to know your Savior. Och den helige ande kommer aldrig leda dig emot Guds lag. The Holy Spirit will never lead you against God's law. Och aldrig emot hans ord. Never against his word. Så det är alltid en bra varningsklocka. So this is a good warning sign. Om någon liksom säger, det är bara att leva i nåden, du behöver inte bry dig om Guds lag. If someone says, you only have to live in grace, you don't have to care about. Vet du vad? Guds nåd fungerar bara i enlighet med Guds lag. But God's grace does only work together with God's law. För utan lag så behövde vi ingen nåd heller. Without law we wouldn't need grace. För då har vi ju inte syndat om det inte fanns någon lag vi kunde synda emot. And then we wouldn't have sinned. Så enkelt är det. It's this simple. Så om du vill ha Guds nåd fungerande i ditt liv. If you want God's grace to work in your life. Så måste du ta till dig kunskapen ifrån Guds ord. You have to take the knowledge from God's word. Och leva efter den. And live by it. Även om det ibland inte riktigt är i enlighet med vad du tycker och tänker. Even if it doesn't agree with your thoughts. Det finns alltid saker i Guds ord som du inte riktigt på en gång köper. Always things in God's word that you don't buy right away. Men när du liksom får låta det sjunka in. But when you let it sink in. Och när du liksom kopplar bort den här världens tankar och idéer om hur saker och ting ska vara. And you disconnect from this world's idea how things should be. Så vill du uppleva att det Guds ord säger, det är ju det som är sanningen. You will see that what God's word says, that is the truth. Amen. Amen. Varför jag säger det här? And why I say this? Är därför att Victory Center. Victory Center. Vi är en liten levande församling. We are a small living church. Som verkligen önskar att vara full evangelisk. We want to be fully evangelical. Och vi önskar verkligen att bygga på Guds ord. And we want to build on God's word. I allt det vi gör. All things we do. När vi startade den här församlingen. And when we started this church. I 2012. 2012.
Så satte vi upp en vision för församlingen. We had a vision for our church. Och det står så här, att proklamera korsets budskap till frälsning, befrielse, helande och upprättelse i Kristus Jesus. Genom den heliga andens nådegåvor, kraftgärningar och ledning. Wow. En levande församling som är ett andligt hem för dess medlemmar med en helhetssyn på hela människan, kropp, själ och ande. Som aktivt tränar lärjungar till att leva ett segerrikt kristenliv i vardagen och till tjänst. Både lokalt och i mission internationellt. En verksamhet som bygger på Guds ord så som är ett fundament i allt vi gör. To proclaim the message of the cross in salvation, deliverance, healing and uprightness in Christ Jesus through the grace of the Holy Spirit, our works and leadership. A living congregation that is a spiritual home for its members with a holistic view of the whole human being, body, soul and spirit. As an active training disciple, disciples practice to live a victorious Christian life in everyday life and to serve both locally and in mission internationally. An activity based on the Word of God as a foundation in everything we do. Amen. Halleluja. En verksamhet som bygger på Guds ord som ett fundament i allt vi gör. Därför ger vi mycket plats till undervisningen i församlingen. Men också till förbön för sjuka. And also for praying for the sick. Och för befrielse. And liberation. Vi tror på befrielse. And we believe in deliverance. Vi tror att människor kan ha demoner, de behöver bli befriade ifrån. We believe that people can have demons they need to be freed from. Så det är inget problem för oss. That is not no problem for us. Det står ju i Guds ord. Because it says so in God's word. Så praktiserar vi det. So we practice it. Jesus sa, gå ut i hela världen och gör vad då? Lärjungar. And Jesus said, go out into all the world and make disciples. Döp dem i sonen, i Faderns, sonen och den helige andes namn. Baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Det är därför som vi vill träna lärjungar som går ut med evangeliet både lokalt men också internationellt på olika sätt. And that's why we want to train disciples that go out with the gospel both locally and internationally. Lärjungar som går ut på gator och torg och predikar. Disciples that go out into the streets and eller som reser ut och besöker olika kyrkor. Or they can travel out and go to different churches. Och gemenskaper. Different fellowships. Eller dra iväg och starta ett ny mission någonstans. Or they can go somewhere and start a new mission. Halleluja. Så vi gör inte så mycket idag. We don't do that much today. Men vi går på hela tiden framåt. But we move forward all the time. Utifrån de gåvor som Gud sätter in i församlingen. And we work from the gifts that God has put in into the church. Vi kan liksom inte bara bestämma oss, nu ska vi ha en mission i Afrika. And we can not decide we're going to have a mission in Africa. Och så pointar vi ut några i församlingen. And we appoint some people in the church. Åh, du reser dit. You will go there. Anna wants to go. Vi vet Anna vill gå. Halleluja. Och vi står i tro för att vi snart ska kunna sända henne. Amen. Halleluja. We stand in faith that we will send her soon. Och Oscar, han kom ifrån Danmark. Oscar came from Denmark. Och så han upplevde att han skulle flytta till Sverige. And he felt that he should move to Sweden. Så vi tog honom hit. So we brought him here. Och någon svensk säger, nej men jag känner kallelse, jag ska gå till Danmark. Maybe a Swede says, I feel a calling to Denmark. Och vi sände ut Emanuel och han försvann härifrån. We sent out Emmanuel. Men han är inte så långt borta. But he's not that far away. Så han har lovat att snart komma och hälsa på oss. And he's promised to come and visit soon. Så det ser vi fram emot. Halleluja. Halleluja. Och så Gud ger kallelse och längtan i våra hjärtan. God gives us callings and a longing in our hearts.
Och där vill vi vara med och liksom pusha på dig att komma in i det som Gud har för dig. So we want to encourage you to come into what God has for you. Och ibland kan vi ha en dröm i vårt hjärta om att göra någonting för Gud. And maybe we have a dream in our heart to do something special for God. Men vi liksom tycker liksom vi kommer inte riktigt in i det. But we feel as if we don't really get into it. Men vet du vad? När vi i gemenskapen kan stå tillsammans med dig, be och tro med dig. But when we as a fellowship stand together with you. Och så om det liksom tar 1 eller 15 år innan du når det. And if it takes 1 year or 15 years before you get there. Så vill vi inte tycka att du är misslyckad för det. We won't say that you are a failure. No, vi vet det att vissa saker tar tid. We know that certain things take time. Och vi fortsätter stå tillsammans med dig. We keep on standing with you. Halleluja. Och det är fantastiskt, vet du, vi startade här i 2012. So we started in 2012. Och tänkte liksom, vad ska det nu bli av detta? And we thought, what is going to happen with this? Vi startade med ett ganska oskrivet blad. So we started in a new page. Men vi liksom satte oss för att vi vill proklamera korsets budskap. And we wanted to proclaim the message of the cross. Till frälsning, befrielse, helande och upprättelse i Kristus Jesus. Salvation, deliverance, healing and uprightness in Christ Jesus. För vi är ju satt i det himmelska med honom. Because we are put in the heavenly places. Amen. With him. Och vi ska undervisa dig. And we want to teach you. Till du är blå om det så skulle behövas. Until you're blue if we need to. Bara för att du ska komma igenom. To help you to come through. Och verkligen komma in i det som Gud har för dig. And come into the things God has for you. Ju mer du kommer in i det du ska vara. Because if you come into where you should be. Så kommer också församlingen att växa. The church will grow. Det är liksom inte jag och Andrea som gör det. It's not me and Andrea that does it. Det är oss allihopa tillsammans. We all make it happen together. Om vi ska titta lite, vi sätter också upp lite ändamål som församlingen skulle ha. And our goals in the church. Halleluja, det här skrev vi i 2012. We wrote this in 2012. Att lokalt driva en församling med mottot älska Gud, älska människor och älska barmhärtigheten. I en personlig atmosfär färgad av gemenskap och en mångkulturell miljö där alla ska uppleva få sina behov. Till möteskomna på ett positivt sätt. Där möten med lovprisning och undervisning har en central roll i den personliga uppbyggelsen i tron. Att regelbundet bedriva gudstjänster, samlingar i församlingslokaler och i hemgrupper och husförsamlingar. Att genom hemgrupper och olika utposter se växt i församlingen och att nya människor läggs till församlingen. Att driva ett aktivt barn- och ungdomsverksamhet. Där vi vill ge den uppväxande generationen en positiv och stabil grund att bygga sina liv på. Med styrka och trosvisshet på att Gud vill och kan och verka genom dem. Men Gud kan verka genom barnen. Att aktivt driva lärjungaträning i form av bibelskola, teamresor och träning genom mindre grupper. Med målsättning att få människor in i Guds kallelse. Att arbeta för en positiv integration av människor från olika länder och att vara aktiv evangeliserande församling i vår närmiljö och regionalt. Amen. Ska du också få läsa. The purpose of the assembly is to run a congregation with the motto love God, love people and love mercy. In a personal atmosphere colored by community and multicultural environment where everyone should experience meeting their needs in a positive way. Where meetings of praise and education play a central role in the personal development of faith. Regularly conducting worship services and collections in the congregation premises and in home groups, house assemblies. To grow in the congregation through home groups and various outposts. And to add new people to the work of the congregation. To drive an active child and a youth activity where we want to give the growing generation a positive, stable foundation to build their lives with the strength and faithfulness that God wants and can work through them. To
actively practice discipline, training in the former Bible school, team travel and training through smaller groups with the aim of bringing people into the calling of God, to work for a positive integration of people from different countries. Being an active evangelizing assembly in our immediate and regional environment. To run a mission in Sweden and internationally, where we want to support local pastors and campaigns and to keep evangelical campaigns in their own right. To actively plant new parishes. Yes, jag läste upp de sista två där, så jag. Att driva mission i Sverige och internationellt. Amen. Och att aktivt plantera nya församlingar. Amen. Vi tror på att se nya församlingar växa fram. So we believe that we will see new parishes grow. För vi vet att det är ett fundament i Guds arbete i vår tid. We know that this is foundation in God's work in our time. Och det spelar egentligen inte så stor roll om församlingen är stor eller liten. It doesn't really matter if the church is big or small. Men det ska vara en gemenskap där du upplever att du växer. It has to be a fellowship where you can grow. Och där du känner liksom att vi är tillräckligt många till att ta hand om den. And that we are enough people to take care of. Jag tror det, att en liten församling behöver vara lite fler än vad vi är. I believe that a small church needs to be a few more people than what we are. Men fortfarande så får vi gjort det som Gud ber oss om att göra med dem vi är idag. But still we do what God wants us to do with the people we have today. Och de som kommer till oss upplever att de får någonting. And people who come to us experience that they receive something. För det viktiga är ju inte alla aktiviteter. Because the activities are not important. Det viktiga är ju att du som troende och som tillhör församlingen. The important thing is that you as a believer. Att du upplever att du växer och att du får någonting. Feel that you grow and that you receive something. Halleluja. Så en församlings grundpelare. So the foundation of a church. Juridiskt är ju liksom att man har en vision. Is that you have a vision. Och du har en målsättning, hur and du vill genomföra. Genomföra. Men också att du har trosatser. And that you have vad du tror på som församling. That you have, Svenska kyrkan, så läser man upp trosbekännelsen varje söndag. In the Swedish church we have a confession that we read every Sunday. Vi läser ju inte upp vår trosats varje söndag. We don't do this. Men den är ganska jämförbar med andra kyrkor. But it's the same as other churches. Vi skriver att vi är en full evangelisk organisation grundad på Guds ord som högsta auktoritet. Med önskan att se människor aktiverade till att fungera i andens nådegåvor och tjänstegåvor i enlighet med Guds ord. Vi tror att Jesus Kristus Messias, född av Jungfru Maria genom den heliga ande, kom för att frälsa och ge oss en levande väg till Fadern och det eviga livet genom sin död på korset. På korset blev Jesu verk fullbordat till full återlösning, hälsa, befrielse och upprättelse för var och en som tror på honom. Jesus Kristus, Guds son, vårt skuldebrev är spikat upp på korset med Kristus som dog på grund av våra synder och missgärningar. Ett offer som är Gud välbehagligt och fullkomligt. Där vi i dopet, vuxendopet, bekänner oss till hans död och uppståndelsen fria från synd och till att leva i helgelsen så som döda från synd och att vi nu är satta med honom i det himmelska och fått den heliga ande som pant på arvet, det eviga livet tillsammans med Fadern. Att vi här och nu lever så som hans lärjungar och efterföljare till att sprida de goda nyheterna för att göra fler lärjungar. Som predikar korsets budskap till full upprättelse för var och en som tror. Our statement of belief. The church is a full gospel fellowship based on the word of God as the highest authority, with a desire to see people enabled to work in the Spirit's grace gifts and service gifts
in accordance with the word of God. We believe that Jesus Christ, the Messiah, born of the Virgin Mary through the Holy Spirit, came to save and give us a living path to the Father and eternal life through his death on the cross. Amen. Halleluja. Det här ger oss en riktning som församling. So this gives us a direction as a church. Du säger inte exakt så och så ska vi göra det. And I don't say we will do it exactly like this. Men den, liksom, den målar i lite stora penseldrag. But we paint in big brush strokes. Det ger oss en bild av vad vi önskar och ser bli en verklighet genom Victory Center. So we have an image of what we wish to become real. Halleluja. Det är så viktigt att vi har ett fundament att stå på. Because it's so important that we have a foundation to stand on. Och att det fundamentet är hämtat ifrån Guds ord. And that this foundation comes from God's word. Och går i enlighet med Guds ord. And is compatible with God's word. Så när vi gör vår del. And when we do our part. Så kan också Gud börja göra sin del. God can do his part. Halleluja, så kan vi se hans kraft. We can see his power. Och vi kan se han på olika sätt verkligen gripa in och göra saker i människors liv. And we can see him come into people's lives and do things. Vi vill inte sätta begränsningar på vad den helige ande får och inte får göra. And we don't want to set boundaries for the Holy Spirit. Jag vet kyrkor som skriver i sina stadgar att det här trodde vi skedde på Jesu tid men inte i vår tid. And I know churches that write in their statutes, we believe that this happened in Jesus' time but not this. Men vi vill inte sätta såna begränsningar. But we don't want to have this. Vi vill att den helige ande ska få flöda. We want the Holy Spirit to flow. Att den helige ande ska få verka i människors liv. We want the Holy Spirit to work in people's lives. Och vi förstår det att den helige ande verkar på olika sätt i olika människors liv. And we understand that the Holy Spirit works differently in different people. Ett möte så kan vi be för människor och de faller och de rullar runt och det händer massa saker. At a meeting we may pray for people and they fall down and they roll around. Och du tänker, oh, det här var rörigt. And we think, oh, what is happening? Men människor är berörda. But people are touched. Av den helige ande. By the Holy Spirit. Andra gånger. And other times. Så sitter människor bara helt tysta. People just sit quietly. Och stilla. And still. Och bara ta emot vad den helige ande har att komma med. And just see what the Holy Spirit is giving. Och människor är mötta av den helige ande. And people are met by the Holy Spirit. Så därför så kan vi liksom inte plocka upp en massa system, så här ska det vara. So we cannot say this is the way it should be. Utan vi måste vara öppna för den helige andes ledning. We have to be open to the Holy Spirit's leading. Och bara lita på hur den helige ande tar oss från den ena till den andra steget i vår vandring med honom. And we can just trust how the Holy Spirit brings us from one step to another. Halleluja. Så att vi som församling tillsammans kan se växt. So that we as a church can see growth together. Och växt, då talar vi inte alltid bara om att det ska bli fler människor. And when we talk about growth, we don't mean that we have to be more people. Men vad vi talar om växt är att de som kommer här och går här. But we mean that those people that come here ska få mer av den helige ande i sitt liv. Will get more of the Holy Spirit in their lives. Och att de ska se att de fungerar som lärjungar. And that they will see that they work as disciples. Det är att de fungerar i att be för sjuka. And that they can function in praying for the sick. Och fungerar i att kasta ut demoner. And that they function in casting out demons. Och när människor blir frälsta. And when people get saved. Så tar vi in dem. We bring them in. Tränar dem. And we train them. Och vi ser till att de blir vuxendöpta. And we see to it that they get baptized. Halleluja. Mm-hmm. Så de lämnar sitt gamla liv. So that they can leave their old life. Halleluja. Mm-hmm. Så det är någonting vi har gjort från första dagen, det är att döpa människor. From the first day we have been baptizing people.
Det är inte så att människor blir frälsta genom dopet. You don't get saved through baptism. Men du blir frälst av att bekänna Jesus Kristus som din personliga frälsare. You get saved by confessing Jesus as your personal savior. Men genom dopet så säger du adjöss till ditt gamla liv och går in i det nya livet, uppståndelselivet i Jesus Kristus. But through baptism you say goodbye to your old life and you come into the new life in Jesus Christ with his power, in his resurrection power. Amen. Halleluja. Amen. Åh, oh, halleluja. Så det är så viktigt att förstå att vi har en uppgift. It's very important to understand that we have a mission. Och det är ingen tillfällighet att Gud har satt dig i Victory Center. And it's not a coincidence that God has put you in Victory Center. Och jag tror det inte är någon tillfällighet att Gud har låtit dig se på Victory Center nästan regelbundet via nätet. I don't think it's a coincidence that you watch Victory Center regularly. Online. Det är för att Gud har någonting som han vill ge till dig. God has something he wants to give to you. Och han använder Victory Center till att ge det in i ditt liv. And he uses Victory Center to bring this into your life. Och det är inte det att vi är något speciella. We are not. It's not about us being special. Men vi är hans redskap. But we are his tools. Och just där du är på din vandring med Jesus. And where you are on your way with Jesus. We can be used by the Holy Spirit to give you what you need. What? Oh, förlåt. Jag får bara översätta på svenska. Nej, men just där du är så kan vi bara ge dig det du behöver genom den helige ande. So, right where you are, we can give you what you need through the Holy Spirit. Och vi vill bara liksom hjälpa dig så gott vi kan. We want to help you as best we can. Bara se dig komma ut i full frihet. To see you come into full freedom. Och se dig komma in i tjänst för honom. And see you come into service for him. Halleluja. Mm. Jag har en dröm. I have a dream. Om att vi här på Victory Center. That we here at Victory Center. Så vi var minst 200 lärjungar. Would be 200 disciples. Och vi bara, alla är aktiva på något sätt. And we are all active in one way. Inte det att alla ska sluta jobba och vara fulltidspredikanter. Not that we need to quit work and be full-time preachers. Nej, nej, nej. Det finns så många sätt du kan bli aktiv som en lärjunge. No, there are many different ways that you can be active as a disciple. Några kallar det att liksom gå in i fulltidstjänst. A few are called to move into a full-time service. Men många. But many. Varenda en troende. Every believer. Är kallad till att vara en lärjunge. Is called to be a disciple. Och det kan du vara på din arbetsplats. And you can be a disciple at your workplace. Och inte minst i din familj. In your family. Och till dina nära och kära släktingar. To your near ones, dear ones. Och framförallt dina ovänner. And to your enemies. Halleluja. Jesus sa, be för dina ovänner. Jesus said, pray for your enemies. Välsigna dina ovänner. Bless your enemies. Amen. Inte alltid lätt. This isn't always easy. Och det kan bli komplicerat ibland. It can get complicated. Men Paulus säger, håll fred så långt det beror på dig. But Paul says, keep peace as good as you can, yeah. When it depends on you. han skickar lite bollen över till oss ändå där. So he kicks the ball over to us. Amen, halleluja. Amen. Men vet du, vi har ett stort arbete framför oss. So we have a great work ahead of us. Har ni sett? För skörden, den är redan mogen. Because the harvest is ready. Halleluja. Amen. Det står här, Jesus säger, och han sa det till sina lärjungar. Det står inte apostlarna, det står hans lärjungar. Skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. So in Matthew 9:37, Jesus says to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field.
Amen. Halleluja. Amen. Vi är skördemän. So we are the harvest workers. Som hans lärjungar. As his disciples. Och det finns många steg i skördearbetet som behöver fyllas. And there are many steps in the harvest work. Halleluja. Och vi har behov för många fler skördarbetare här i Victory Center. And we have use for many more harvest workers. Och då säger Jesus så här. So Jesus says. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Ask the Lord of the harvest therefore to send out workers into his harvest field. Så det första steget vi måste göra är att börja be Gud att sända skördarbetare. So the first thing we need to do is to pray to God to send out workers. Halleluja, att han sänder fler skördarbetare till Victory Center. That he will send out more workers to Victory Center. Och så tror jag när det verkligen sätter fart här i Helsingborg. And when things start happening here in Helsingborg. Wow. Amen. Vi kommer inte ha plats för alla här på Victory Center. We won't have room for everyone here at Victory Center. Nej, det är omöjligt. It's impossible. Vet du, det kommer vara alla församlingar här i stan kommer vara involverade på ett eller annat sätt. And all the churches in this town will get involved. Jag tror när väckelse verkligen kommer till en stad. When revival really comes to a city, så är det inte en kyrka som har den eller som har monopol på väckelse. It's not just one church that has this revival. Utan alla kyrkor i den stan som verkligen vill följa den heliga ande och vara ledd av den heliga ande. But all the churches in that city that wants to be led by the Holy Spirit. De vill också automatiskt vara en del av en sån väckelse. They will be part of this revival. Amen. Halleluja. Men Victory Center är ett andligt hem. But Victory Center is a spiritual home. Där det finns plats för dig. Where there is room for you. Att växa. To grow. Och komma in i att vara en verklig lärjunge. And starting being a real disciple. Vi är inte så där jättemycket för att liksom utpeka du har den och den och den och den tjänsten. And we don't talk about much that you have this or this. Service, this gift. Utan vi är mer fokuserade på att du som Jesu lärjunge. But we focus on that you as Jesus' disciple. Du kan flöda i alla de andliga nådegåvorna. You can flow in all the spiritual gifts. Och så finns det kanske vissa gåvor som du är starkare på än andra. And there may be some gifts that you are stronger in. Vi läser om i Apostlagärningar. So we read in Acts. Att lärjungarna gjorde lite olika saker. The disciples did different things. Beroende på deras styrkor. They had different strengths. Men allihopa av dem, de var lärjungar. But they were all disciples. Och jag tror det är viktigt för oss att se att vi är alla lärjungar. So it's important for us to see that we are all disciples. Jag är pastor för Victory Center. I am the pastor. Men jag är också lärjunge. I'm also a disciple. Och det är det viktigaste av allt, att få vara hans lärjunge. And that is the most important thing, to be his disciple. Det viktigaste är inte att få vara pastor. The most important thing is not being a pastor. Det viktigaste är att få vara hans lärjunge. It is being his disciple. Amen. Halleluja. Att få flöda i nådegåvan. För att vara använd av Gud till att hjälpa andra människor. And to be used by God to help other people. Amen. Så låt oss be tillsammans. So let's pray. Den skörd som står redo där ute. The harvest that is ready out there. Att vi får fler skördarbetare. That we will get more harvest workers. Halleluja, att det är fler skördarbetare. Så i Jesu namn, vi bara ber till dig just nu. Yes, we pray to you. Vi ber att, för du säger, kalla på skördens herre. And you say, call unto the harvest Lord. Det är att vi behöver fler arbetare. We need more workers. Sänd dina arbetare. Send your workers. Sänd dem som du har utvalt redan. Send the ones you have chosen. Och de som kanske inte ens vet att de är utvalda än. And they may not even know that they are chosen. Sänd dem. Send them. Och låt dem få växa till. And let them grow. I kunskap och i andlighet. In knowledge. Så de förstår det du har för dem. That they can understand what you have for them.
så att de kan bli satta i funktion till att verka som skördearbetare. Och verkligen vara dina lärjungar. And be your disciples. I Jesu namn. Halleluja. Praise God. Så. Är du redo att ta utmaningen och stå tillsammans med oss för en förvandlad stad, och låt oss göra detta tillsammans. So are you ready to take on the challenge and stand with us for a transformed city? Let's do this together. Jag älskar det här engelska ordet, transform. I love this English word, transform. Transform. Det ska förvandlas, omvandlas. Halleluja. Halleluja. Amen. Alltså från några år fram nu så kommer folk inte känna igen sig i Helsingborg. Vad hände? Amen. A few years from now people won't recognize themselves. Låt oss tro Gud för det. Let us believe in this. Det är med när man säger så säger man, ja men det har aldrig hänt. And when I say this people say it has never happened. Låt oss ha lite tro. Let's believe. Liksom tala positivt till varandra. And talk positively to each other. Gud ska transformera Helsingborg. God will transform Helsingborg. Yes. Och förvandla den här staden totalt från grunden. And completely change this city. Alltså, from its foundation. Från grunden. Halleluja. Tack Jesus. Du vet i Sydamerika där det har brutit ut väckelse. There is revival in South America. Och de får ta den största idrottsarenan för att få plats med all folket. And they have to take the biggest sports arena to. Och fotbollslaget, de får flytta sina matcher från söndag till lördag. So the football team have to move their game from Sunday to Saturday. För på söndag så är det fullt med kyrkor som ska vara på arenan. Sundays, the churches are using the hela dagen, hela söndagen. The whole Sunday. Amen. Så de får ha sina fotbollsmatcher på lördagen istället för söndag. So they have to have their game on Saturday instead. Halleluja, det kan hända i Sverige också. It can happen in Sweden too. Yeah. Men vi behöver liksom bara koppla vår tro med vad Gud vill. We will have to connect to what God wants. Vi behöver inte fråga Gud, vill du ha väckelse? We don't need to ask God, do you want a revival? Han vill ha väckelse. He wants revival. Men han söker skördearbetare och lärjungar som är villiga att bli använda av honom. But he needs disciples and harvest workers that want to be used. Så Gud kommer att transformera. So God will transform Helsingborg från grunden. Helsingborg from the foundation. Och hela Skåne får vi skaka om lite. And shake all of Skåne. Vi kan ta Danmark på en gång när vi ändå håller på. Throw in Danmark. Det är lika stort som Skåne så vi kan ta det hela. Same size. Det är därför vi har danska förkunnare här. That's where we have Danish preachers. Så vi är redo att skaka Danmark också. So we're ready to shake Danmark. Vi är liksom här på gränsen. Vi är liksom bara tar ett steg så är vi i Danmark. We can only take a step and we are in Denmark. Det är fantastiskt att vara en sån gränsstad. So it's good to be a city on the boundary. So it's lätt för oss att ta allt sammans på en gång. Och jag tror på det. And I believe in this. Daniel Saar som var här. And Daniel Saar who was here. Han hade en dröm. He had a dream. En fantastisk liten dröm. An amazing dream. Han såg att han satt i en liten bil. And he saw that he was sitting in a small car. Och det var trångt i den bilen. Det var fullpackat med människor i den lilla bilen. And people were squeezed into this small car. Och så körde upp för en brant backe. And they were driving uphill, a steep hill. Och det var knappt bilen klarade. And the car could hardly do it. Men när de kom upp där. But when they came to the top, hade de klivit ut ur bilen, and they went out of the car, och såg över ett landskap, and they looked over a landscape, och Daniel hörde en röst, and Daniel heard a voice. Skåne. Han hörde bara Skåne. Oh, he only heard the word Skåne. Är gett till er. Is given to you. Kom ihåg när han berättade om det. You remember he told us.
Amen. Och när han kom hit, and when he came here, så frågade han, vad heter det här området egentligen? Den här regionen. What is this region called? Och jag förklarade för honom, Skåne. It's called Skåne. Så plötsligt så fick den här drömmen en mening för honom. So his dream now meant something. Så Gud har en plan. So God has a plan. Och du är en del av den planen. And you are part of this plan. Och jag tror också Victory Center är en del av den här planen. And I believe the Victory Center is part of this plan. Så vi får bara be till Gud. So we can pray to God. För allting grundar sig i bön. Because everything starts with prayer. Och att vi står fast vid det han har sagt. That we stand firmly in what he has said. Det är klart att genom åren när saker och ting inte har sett ut som det fungerar. And through the years maybe things haven't looked like they are working. Så har vi liksom tittat på det vi har skrivit här. But then we have gone back and looked at what we wrote. Vi hade nog lite storhetsvansinne när vi skrev det här. And we thought, oh, we were a bit crazy when we wrote this. Vi trodde vi skulle bli så stora. We thought we would get so big. Men titta här. But look at this. Vad tomt det är. It's empty. Man kan höra en knappnål falla. You can hear a needle fall. Men vet du vad? So you know what? Förkasta inte den ringa begynnelsen start. Don't despise a small start. Utan allting börjar i det lilla. Everything starts small. Vet du vad? Alla framgångsrika affärsmän, all successful businessmen, det är de som har startat i det lilla. They have started with just in a small scale. Det finns ingen business som växer och blir miljonbusiness på en över en natt. And no business can grow into a million dollar business overnight. Utan det har sin växt. It has to grow. Det har sin tid. It takes time. Och så har det också med en församling. And we have a church. Det har sin tid. It takes time. Det har, först är det nyhetens behag. Firstly, it is the pleasure of the good news. Så alla liksom, wow, här är någonting nytt. And everyone says, wow, it's something new. Det måste vi kolla in. We have to check it out. Och så finns det de då som, det är någonting nytt, det är bara en tidsfluga, det försvinner inom några dagar. And some people say, this is new, oh, it will pass in a few years. Så om vi liksom bara sitta på avstånd och titta på när det faller. So we will just sit and watch from a distance when it goes down. De misslyckas snart. They will soon fail. De är snart borta. They will be gone soon. Det är ingen som kommer komma ihåg Victory Center. Nobody will remember Victory Center. Det kom och det gick. It came up and it went away. Och det är så många andra som har gjort det. And many others have de kom done. Och de gick. And many others have come and they have left. Och sen så fortsätter liksom Victory Center vara där. But Victory Center continues to be here. Så när de liksom inte kunde liksom hoppas på att det skulle försvinna. So when people couldn't hope for Victory Center to disappear. De vill bara låtsas som om det inte finns. They just pretend that it doesn't exist. Du säger, kommer från Victory Center. And if you say, I come from Victory Center. Så jag säger, det har jag aldrig hört talas om. They say, I've never heard of it. Men jag kan ge dig en liten varning. I can give you a warning. Nästa moment. The next thing. Vill de börja prata illa om Victory Center istället? And then they will start speaking bad things about Victory Center. Hitta på saker. And just make up things. Men vet du vad? Var lugn. But you can stay calm. Bara slappna av. And relax. Det är bara gratis reklam. It's a free commercial. Hör vi folk, vad är det för ett ställe? And people think, what is this place? Då kommer de hit. And they come here. Så, var inte orolig. So don't worry. Gud ger oss den tid vi behöver. God gives us the time we need. För att bygga ett fundament. To build a foundation. Bygga ett team med människor som står tillsammans. And build a team with people that stand together. Och i den perioden som vi blir liksom uppbyggda. And in this period of time that we get built up. Vi kommer bli sårade på varandra. We will get hurt by one another. Vi kommer bli ledsna på varandra. And we will get sad.
Vi vill bli arga på varandra. And we will get angry with one another. Vi vill tycka att så kan man inte göra. And we will think you cannot do things like that. Så vi får lära oss att förlåta varandra. So we have to learn to forgive each other. Och vi får lära oss att lära känna varandra lite bättre. And we get to know each other better. Och det är inte alltid det är lätt att förlåta. And it's not always easy to forgive. Speciellt som man tycker, ja men han gör det felet igen och igen och igen. Especially when you think he's doing this over and over and over. Varför ska han inte sluta med det där? Why can't he just stop? Men vet du vad Gud har satt oss tillsammans? But God has put us together. Det är inte vi som har bestämt det. We have not decided this. Utan Gud har satt oss tillsammans. But God put us together. För järn skärper järn. Because iron sharpens iron. Och ska järnet skärpas? And if the iron will get sharp. Det blir inte skärpt av att du smeker det. It doesn't get sharp with you caressing it. You need to sharp it. You need to sharpen it. Och gör det skarpt. Och det gör det genom att slipa det. And you do this by sharpening it. Har du sett när man slipar ett svärd? Eller ett stycke metall? Have you seen a piece of metal being sharpened? Det sprutar eld om det. It casts out fire. Men om du ställer det där och smeker järnbiten. But if you caress this piece of iron. Lilla söta järnbit. Oh, little cute iron. Så händer det ingenting. Nothing will happen. Ingen eld. No fire. Men lägger du på järnet och börjar slipa det. If you start sharpening this iron. Det slår gnistor om det. The sparks are flying. Och det blir skarpt. And it will get sharp. Halleluja. Amen. Mina köksknivar där hemma. My kitchen knives at home. De blir inte vassa av att jag står och är snäll emot dem. They don't get sharp if I just being kind to them. Jag måste göra det ordentligt. I have to do this. Använda musklerna. Use my muscles. Åh, så är de vassa. And they get sharp. Och jag kan kliva köttet. And I can cut. Och det är det. Svärdet måste vara skarpt. And the sword has to be sharp. Och så att det kliver. So that it can cut. Kött och märg. Through the meat and the marrow. Och genom ande och själ. And through the spirit and soul. Så Guds ord får gå in. So that God's word can och förvandla in. Ditt liv. Halleluja. Transform your life. Ja, och då blir det liksom sånt. Vi är en massa järnbitar samlade här. So we are all pieces of iron. Som Guds ord säger ska skärpa varandra. And God's word says that we will sharpen. Så kommer Karl Ove med någonting. So Karl Ove says something. Och så säger Oscar någonting. Oscar says something. Och så säger min fru Andrea någonting. And my wife Andrea says something. Och så kommer Lars med någonting. And Lars. Och så kommer Anna med någonting. And Anna. Så tänker man, det är massa lösryckta grejer. And so we think it is all these loose quotes. Har ni förstått varför det är pusselbitar på den här bilden? And have you realized where that are? Vi ska pussas. Där har vi Karl Ove. Där har vi Andrea, där har vi mig, Malin, Lars, Anna, Annika, Oskar. Där har vi pusselbitarna. So we are all pieces of a puzzle. Och när du sätter ihop de pusselbitarna. And when we put the pieces together. Då har du plötsligen en bild. You can see the whole picture. Så här sprider ut, så ser du ingenting. So if these pieces are spread out, we cannot see. Amen. Och de här järnbitarna, de måste skärpas. And these pieces of iron has to be sharpened. Så att de här pusselbitarna kan passa samman och skapa bilden. We can fit together and make this image. Är inte det underbart? Vi byggs tillsammans. So we build together. Så som levande stenar bygger vi Guds tempel. Living stones will build God's temple. Halleluja. Yeah. Praise God. Så vi har en utmaning. So we have a challenge. Att transformera Helsingborg. To transform Helsingborg. Och Gud kommer använda Victory Center. Yeah. And God will use Victory Center. Och han kommer även använda andra församlingar. And other churches. Men vi är Victory Center. But we are Victory Center. Och vi vill bli koncentrerade på den del som Gud ger oss att göra. And
we want to focus on what God gives to us. Vad de andra gör är deras ansvar inför Gud. Other churches do is their responsibility before God. Vi behöver inte kritisera någon annan. And we don't have to criticize. Vi behöver liksom inte tycka att de gör saker bättre än oss. And we don't have to think they do things better than we. Vi koncentrerar oss och gör det som Gud har bett oss om. No, we just focus on doing what God wants us to do. Fokusera på bönen. Focus on prayer. Och ordet. And the word. Guds kallelse därför. Fokusera på bönen och ordet. God says focus on prayer and the word. Och när vi fokuserar på det. And when we focus on this. Så kan det vara andra församlingar som har andra fokus. Other churches may have other focus. Men låt dem ha det. And let them be. Det är det som den heliga ande har bett dem om att göra. The Holy Spirit has asked them to do. Och jag kan bara liksom vila i det. And we can rest in this. Och vi kan vila i det att Gud har bett oss om. And we can rest in that what God has asked us to do. Det vill ha framgång. It will have success. Amen! Halleluja! Praise God! Nu ska inte jag bli så långrandig idag och predika i 5 timmar. Vi kan väl försöka hålla oss inom en i alla fall. Amen. Praise God. Så att du faller i sömn. Men vi, även om du faller ner där och dör, så ska vi be för dig så du kommer tillbaka till liv. Så var inte bekymrad. Amen. Halleluja. Gud är god. Halleluja. Så bara låt oss lyfta upp hans namn här. Och vi bara tackar dig Jesus. Och tack Jesus att vi har kunnat använda den här dagen lite att uppmuntra varandra. Att inspirera varandra med det du har gett oss här i Victory Center. Det är så viktigt ibland att vi bara sätter oss ner och tittar på vad är det du sa från början. It's important that we sit down and see, look at what you said to us from in the beginning. För när vi liksom ser på det. And when we look at this, så kan vi också se framåt. We can look forward. Vi kan se framåt vad du har önskat och vad du vill. We can look at what you want. Halleluja. Och vi kan bara lyfta upp Helsingborg till dig just nu. So we lift up Helsingborg to you. Oavsett hur Helsingborg ser ut. No matter what Helsingborg looks like. Så vill vi sätta vår tro till dig Jesus. We believe in you. Och i kraft av den heliga ande. And in the power of the Holy Spirit. Se den här staden bli totalt förvandlad. We want to see this city get completely transformed. Totalt förvandlad. Completely transformed. Alltså en transformerad stad. Transformed city. Som börjar tillbe dig. That starts to worship you. Och proklamera ditt ord. Proclaim your word. Att ditt ord ska utgå från Helsingborg. That your word will go out of Helsingborg. Till hela världen. To the whole world. I Jesu namn. In the name of Jesus. Och inte minst över hela Skandinavien. And out of all of Scandinavia. Halleluja. Åh, tack Jesus. För var och en som är här just nu. Thank you for everyone who's here right now. Och för var och en som följer med via livestreaming. Everyone who watches live. Att du bara rör vid var och en just nu. Touch everyone right now. Och att du genom din heliga ande. And through your Holy Spirit. Bara visa var och en. Show everyone. Hur de kan delta i Victory Centers arbete. How they can be a part of Victory Center's work. Och fördjupa det arbete som vi har påbörjat. And deepen the work that we have started. Att förstå mer av djupet. And understand more of the depth. Och höjden. And the height. Och bredden. And the width. Och längden. And the length. Av vad du håller på med i vår tid. What you are doing in our time. I Jesu namn. In the name of Jesus. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Wow.